Nu är vi i sydöstra Polen där vi tar emot lastbilar mestadels från våra egna huvudlager i Dubai och Amman. Det gods har flygats in till Bryssel eller Warszawa. Sen kör vi det på lastbil till vårt lager här. Bakom dig där så är det lastbilar som lastas nu som går in till Ukraina. Och det här är en korridor och det är huvudkorridoren från Polen. Sverige är idag den största enskilda givaren av icke-öronmärkt pengar till UNHCR. Och tack vare detta så kan vi inom UNHCR svara väldigt snabbt på en katastrof, vilket vi nu har i Ukraina. Pengarna kan vi använda och köpa gods och service som behövs för att assistera folket inom Ukraina och även i de angränsande länderna. Så jag vill rikta ett stort tack till svenska folket, regeringen, för det oerhörda stöd som UNHCR får. Där vi kan göra skillnad för livet för de som är i Ukraina och de som har tvingats fly från landet. Tack så mycket.